kan man på svenska prata om sina känslor? Bra fråga, Erik. Att uttrycka känslor är svårt även på modersmålet. På ett främmande språk känns det ofta dubbelt så svårt. Ja, jag minns mina första månader i Frankrike. Jag kunde knappt förklara varför jag var ledsen eller frustrerad. Det var verkligen jobbigt. Det förstår jag. Många av våra lyssnare känner säkert likadant. Utan ord stannar känslorna i kroppen. Precis. Om vi inte delar dem bygger vi murar runt oss. Låt oss därför förklara varför ämnet är så viktigt. Att dela känslor skapar tillit. Det hjälper också till att undvika missförstånd. Säger jag att jag är trött, vet den andra varför jag är tyst. Rätt. Dessutom fördjupar det relationer. Jag är lycklig kan skapa närhet. Eller ett ärligt jag är rädd öppnar plats för stöd. Våra lyssnare kan idag testa vilka känsloord de redan kan. Sant? Kanske kan de orden lycklig eller arg, men mycket saknas däremellan. Just det. Ett brett ordförråd ger små nyanser. Då låter du mer autentisk. Jag har upplevt det själv. Förut sa jag ofta bara bra eller dåligt. Och ja, det hör jag också från elever. Allt är okej. Men okej säger inte mycket. Det hindrar djupa samtal. Och djupa samtal gör vänskaper starka. De hjälper även på jobbet. Tänk dig ett möte i teamet. Någon säger tydligt att han eller hon är stressad. Då kan teamet reagera. Ja, kanske delar man om uppgifterna. Så skapas ett friskt arbetsklimat. Det är också viktigt i familjer. Barn lär sig att sätta ord på känslor. Precis. Språket ger känslor en form. Utan ord känner vi oss ofta hjälplösa. Första steget är alltså att förstå att känslor är viktiga. Sedan krävs mod att säga dem högt. Och just om det pratar vi idag. Vi vill visa hur man använder enkla strukturer. Ingen fara, vi stannar på A2-nivå. Lyssnarna ska inte känna sig överväldigade. Kanske hämtar ni penna och papper. Anteckningar hjälper er att lära. Eller så tänker ni bara med och känner med. Jag undrar hur många av er som någon gång har sagt på svenska jag är ledsen. Skriv till oss. Era erfarenheter intresserar oss mycket. Idag börjar vi med varför. Varför uttrycka känslor? Vi har redan nämnt några skäl. Låt oss gå djupare. Okej. Att visa känslor är också respekt mot sig själv. Sant. När jag säger mitt behov skyddar jag mina gränser. Och jag ger andra chansen att visa hänsyn. En annan punkt är kultur. Svenskar uppskattar ärlighet. Ja, man är direkt men ändå artig. Att namnge känslor tydligt passar detta. Ändå är vissa rädda att verka för personliga. Det stämmer. Men det beror på tonen. Vi pratar senare om artiga formuleringar. Toppen. Ett skäl till. Lärande blir roligare när det är personligt. När ett ord kopplas till en äkta känsla stannar det lättare i minnet. Verkligen. Jag glömmer aldrig ordet pirrig, för jag lärde det före mitt första tal på svenska. Haha, det är ett bra exempel. Alltså, känslor är motorn för minnen. Nu har vi samlat många skäl. Ska vi summera dem kort? Gärna. Att dela känslor bygger tillit, undviker missförstånd, stärker relationer, förbättrar arbetet, skyddar gränser, stödjer kulturförståelse och hjälper lärandet. Perfekt. Det borde vara motivation nog. Absolut. Är du redo för nästa etapp? Självklart.
Då pratar vi strax om de viktigaste känslokategorierna. Innan vi går vidare, ta ett djupt andetag och tänk på en känsla. Skriv ner känslan, positiv eller negativ. Det är er start. Sen jämför vi om ni hittar nya ord. Nu kommer de viktigaste kategorierna. Nu kör vi! Häng kvar! Upptäck känslokategorier. Välkommen tillbaka! Nu handlar det om de viktigaste känslokategorierna. Ja, när vi känner grupperna är det lättare att hitta ord. Precis. Föreställ dig en verktygslåda. Varje kategori är ett fack i den. Bra bild. Det första facket kallar vi glädje eller lycka. Varje dag behöver glädje. Leenden, tillfredsställelse, stolthet, allt ryms där. Jag gillar den här kategorin. Den ger positiv energi. Våra lyssnare kan fundera på när de senast kände riktig glädje. Kanske igår när solen sken. Eller när de fick ett bra betyg. Andra kategorin, stress. Den känner vi alla. Deadlines, köer, högljudda grannar. Det är viktigt att nämna stresskänslor så att de inte byggs upp. Precis. Säger jag att jag är stressad kan andra hjälpa. Tredje kategorin, förvirring eller osäkerhet. Det händer ofta när man lär språk. Man hör ett ord och tänker, va? Exakt. Att säga att man är osäker öppnar dörrar för förklaringar. Och det tar bort press. Ingen måste förstå allt direkt. Den fjärde gruppen kallar vi frustration. En svår, men viktig del. Något går fel, man blir arg eller besviken. När vi delar vår frustration känner vi oss mindre ensamma. Och vi hittar lösningar snabbare. Femte kategorin, lugn eller frid. Det låter härligt. En promenad i skogen, en stilla kväll. Många glömmer att beskriva positiva lugnkänslor. Sant. Man tänker oftast på starka känslor. Men stillhet är också en känsla. Sjätte kategorin, pirr eller spänning. Som före en konsert. Hjärtat slår snabbare, men det är positivt. Pirr kan också göra en nervös, men ofta finns glädje där. Sista kategorin för idag. Tvivel. Osäkerhet kring beslut. Går jag vänster eller höger? Tar jag jobbet? Hit hör frågor som, är jag redo? Precis. Att uttala tvivel hjälper oss att få klarhet. Sammanfattar vi. Glädje, stress, förvirring, frustration, lugn, pirr, tvivel. 7 lådor i verktygslådan. Ett tips. Skriv varje kategori på ett papper. Lämna plats under för nya ord ni lär er. Så ser ni vilka områden som ännu är tomma. Och ni märker vilka kategorier ni ofta använder. Jag använde tidigare nästan bara stress och glädje. Verkligen? Då saknades alltså mitten. Ja. Sedan jag lärde fler kategorier låter mina samtal rikare. Mina elever säger ofta att de känner sig stärkta när de lär ett nytt känsloord. Det tror jag. Språk ger makt. En annan fördel, ni känner snabbare igen känslor i er själva. Och kan reglera dem bättre. Precis. Märker jag att jag är frustrerad kan jag ta en paus. Eller be om hjälp innan frust blir ilska. Kategorierna hjälper också till att förstå böcker eller filmer bättre. Ja. En roman talar om melankoli. Då vet ni att det ligger mellan sorg och lugn. Våra lyssnare kan nu göra en liten övning. Tänk på er dag. Ge varje timme en kategori. Till exempel stress på bussen på morgonen, sedan glädje vid kaffet.
Så ser ni hur färgrik en dag är. Och ni tränar ordförrådet i verklig kontext. Vi vill gärna höra vilka kategorier som dominerar hos er. Skriv till oss vilka 2 grupper ni känner mest. Kanske överraskar ni er själva. Vissa tror att de alltid är avslappnade men märker sedan mycket pirr. Eller de upptäcker dolda tvivel. Det är första steget mot medveten kommunikation. Ska vi kort förklara varför kategorier gör satsbygget enklare? Gärna. Vet du att du är i stresslådan söker du bara passande adjektiv. Då blir valet mindre. Hjärnan slappnar av. Och du kombinerar kategorin med orsak eller behov som vi pratar om senare. Superlogiskt. Därmed har vi lagt grunden. Redo för nästa steg? Ja, snart visar vi hur man bygger enkla meningar. Så håll er kvar, ta ett djupt andetag och samla några exempel. Vi hörs strax igen. Bygga enkla känslosatser. Nu blir det praktiskt. Vi förklarar hur man bygger enkla känslosatser. Precis. Vi talar bara om mönster, inga färdiga meningar. Då förblir ni kreativa. Första steg. Strukturen. Oftast behövs 3 byggstenar. Byggsten 1 är subjektet, ofta ett pronomen som jag eller du. Byggsten 2 är ett verb. I känslosatser använder man ofta verbet vara. Byggsten 3 är känsloordet, till exempel ett adjektiv från en kategori. Grundmönstret är alltså subjekt plus verb plus känsla. Väldigt enkelt. Mönstret fungerar i nästan alla vardagssituationer. Många elever är rädda och tror att känslor kräver krånglig grammatik. Sant. Men grundmönstret är kort och tydligt. Det låter inte oartigt. Nu om betoning. Man kan ändra intensiteten. Ja. Då sätter man ett litet ord före känsloordet. Till exempel ett ord för svagt eller ett ord för starkt. Är man osäker väljer man hellre ett svagare ord. Det låter artigare. Bra tips. I svenska samtal kan ett mycket starkt ord låta dramatiskt. Satsmelodin är också viktig. Man kan sänka rösten för att verka lugn. Eller höja rösten lite för att visa positiv energi. Nästa sak, kontext. En kort tilläggsdel förklarar varför man känner så. Man lägger helt enkelt en liten enhet efter känsloordet. Det kan vara ett ord för orsak följt av en kort bisats. Men håll bisatsen kort. Långa strukturer förvirrar på A2-nivå. Precis. 1 till 2 uppgifter räcker. Ibland vill man göra meningen mjukare. Det finns 2 knep. Först, ett artighetsord i början. För det andra, låt rösten bli svagare i slutet. En annan punkt är timing. I samtal kan man också säga ett ord i förväg. Då förbereder man den andra. Det känns respektfullt. Många elever glömmer pauser. En kort paus efter känsloordet hjälper lyssnaren. Rätt. Det ger tid att bearbeta. Nu till kroppsspråk. Det stöttar meningen. En öppen blick passar positiva känslor. En lugn handrörelse hjälper vid stress eller tvivel. Men kroppsspråket ska inte bli för stort. Annars stör det. Nu en snabb översikt över feltyper. Fel 1. Känsloordet används i fel genus. Fel 2. Verbet hamnar på fel plats. Fel 3. För många bisatser bryter flödet. Vårt råd: öva först grundmönstret. Lägg sedan till delar sakta. En anteckningsbok hjälper. Där kan man samla egna mönster. Skriv mönstret överst och sätt in egna ord under.
Då ser man vilka delar som går att byta. Ett annat trick, läs högt. Rösten hör om meningen låter naturlig. Ja. Svenska öron gillar tydlig rytm, för långa block låter hårt. Är man osäker på tonen kan man använda ett litet utfyllnadsord. Men använd det sparsamt. Annars låter meningen osäker. Viktigt är trygghet. En klar mening visar självförtroende. Och människor reagerar positivt på tydlighet. En punkt till. Man kan koppla meningen till en fråga. Då bjuder man in samtalspartnern att svara. En mjuk höjning av rösten i slutet räcker. Men se på sammanhanget. För många frågor i rad känns som ett förhör. Därför tipsar vi om balans. Dela först, fråga sedan. Grundmönstret fungerar också i dåtid. Man byter bara verbet till preteritum. Eller man använder framtid när man talar om förväntningar. Mer avancerade tider kommer senare. Idag räcker presens. Låter bra. Sammanfattning, subjekt, verbet vara. Känsloord. Sedan valfritt intensitet, orsak, artiga ord, frågetecken. Och förstås lugn andning, tydligt uttal. Därmed har våra lyssnare en stabil ram. Jag vill uppmuntra er att öva direkt. Kanske redan efter det här avsnittet. Ja! Ta en känsla från idag och forma 3 varianter. En helt neutral, en mjuk, en stark. Ni kommer att höra hur olika de låter. Och ni känner vilken variant som passar vilken situation. Erik, ska vi prata kort om uttalsfällor? Gärna. Var uppmärksam på R i känsloordet. Många emotioner har ett R. Sant. Ett tydligt, inte för hårt R låter vänligare. Också slut i neutrum kan lätt försvinna. Öva långsamt. Taletempo är viktigt. En långsam mening visar lugn. En snabb mening kan visa entusiasm, men också nervositet. Välj er tempo medvetet. Jag tycker vi har förklarat grundmönstret bra. Ja, i nästa kapitel går vi djupare in i komplexa känslor. Se fram emot det. Vi hörs snart. Beskriva komplexa känslotillstånd. Nu går vi ett steg vidare och pratar om komplexa känslotillstånd. Ja, det betyder inte bara en känsla, utan ofta 2 eller 3 samtidigt. Många elever vet inte hur de kan uttrycka sådana blandningar utan att söka länge. Idag visar vi ett mönster som packar flera känslor och en orsak i en mening. Första tanke, du behöver en huvudkänsla som står i centrum. Sedan lägger du till en andra känsla som ändrar färgen på huvudkänslan. Du binder ihop känslorna med ett litet relationsord, alltså en brygga. Det ordet säger om känslorna stöder varandra eller arbetar emot varandra. Till exempel ett ord som visar samtidighet eller ett ord som visar spänning. Sedan behöver du en enkel orsak som förklarar varför känslorna uppstår. Orsaken kan vara en händelse, en tanke eller ett minne. Viktigt är att hålla orsaken kort så meningen blir lätt. Vissa elever staplar orsaker, men då blir meningen svår att förstå. Bättre är en orsak och kanske en tidsmarkering, inte mer. Nu ordningen, huvudkänsla, bryggord, andra känsla, litet orsakord, sedan orsaken. Detta mönster hjälper att stapla känslor utan att överlasta grammatiken. Många avancerade använder längre bisatser,
men A2-studenter stannar bättre vid huvudsatser. Man kan senare koppla meningar, men först räknas klarhet. Ett knep är att välja den andra känslan i samma ordfält som den första. Då blir det harmoni och uttalet liknar, vilket gör talet lättare. Om känslorna är mycket olika hjälper en kort paus efter bryggordet. Pausen ger lyssnaren tid att förstå svängen. Nu till målande ord som ger känslan mer djup. Du lägger ett prydnadsord före eller efter känsloordet för att skapa djup. Här gäller också, hellre ett enkelt prydnadsord än 3 krångliga. För många dekorationer låter på svenska snabbt, kitschigt eller tungt. Vill du använda en bild bör den komma från vardagen. Bilder från natur eller kroppskänsla låter oftast äkta. Nu en viktig fråga. Var placerar man information om känslans varaktighet? Varaktigheten kan komma efter orsaken, inledd av ett litet tidsord. Så förblir huvuddelen kompakt och slutet ger extra detaljer. Man kan istället ange en effekt beroende på samtalets mål. Man kan till exempel visa hur känslan påverkar handlingen. Då visar man ansvar och gör samtalet lösningsinriktat. En annan byggsten är blicken framåt, alltså en förväntan eller hopp. Den delen står oftast sist och ger samtalet positiv riktning. Förväntan ska vara kort, annars tappar lyssnaren huvudkänslan. Kombiregel. Högst 4 informationsblock per mening. Fler förvirrar. Vill du säga mer gör du hellre en andra mening. Så håller rytm och uttal sig vänliga för båda sidor. Ett lyssnartips. Betoning kan visa vilken känsla som är viktigare. Höj rösten lite på huvudkänslan, sänk den på bikänslan. Tydlig betoning gör också bryggordet hörbart. Utan betoning låter meningen monoton och dubbelkänslan försvinner. Vi råder att öva nya meningar långsamt först, sedan öka tempot. Så kopplar hjärnan melodi och grammatik samtidigt. Fråga dig alltid, vad vill jag verkligen visa och vad är bara pynt? När du vet svaret, korta modigt bort allt onödigt. Då känns meningen ärlig och samtalet förblir klart. Innan vi går vidare, låt oss ordna stegen kort. Steg. 1 huvudkänsla, 2 brygga, 3 andra känsla, 4 orsak, 5 valfritt varaktighet eller förväntan. 6 välj betoning, 7 lägg pauser, 8 stryk onödiga ord. Kan du listan kan du redan tala mycket nyanserat. Våga göra fel också, utan övning stannar teori bara teori. I nästa kapitel pratar vi om hur man leder behov ur dessa känslor. Uttrycka känslomässiga behov. Välkommen tillbaka. Nu handlar det om behov som växer ur känslor. Precis. En känsla visar först bara ett inre tillstånd. Men ofta finns där bakom en önskan eller en gräns. När vi säger behovet kan andra reagera bättre. Många elever stannar vid känslan och undrar varför inget händer. Därför visar vi idag ett enkelt mönster för behov. Del 1 är känslan igen, men väldigt kort. Del 2 är ett litet ord som visar riktningen. Vi kallar det behovsord. Till exempel ordet behöver eller vill. Del 3 är det konkreta objektet eller handlingen som hjälper. Objektet kan vara materiellt, som vatten, eller abstrakt, som lugn. En viktig punkt, tydlighet. Ju tydligare objektet är, desto lättare blir reaktionen.
Många säger bara jag behöver hjälp. Men vilken hjälp exakt? Bättre är jag behöver 5 minuter paus. Eller jag behöver en förklaring med bilder. Mönstret är alltså känsla, behovsord, objekt. Man kan skilja känslan med ett kommatecken. Då låter det flytande. Exempelstruktur. Känner mig stressad, behöver frisk luft. Eller känner mig osäker. Vill ha tydliga steg. Om objektet gäller en person använder man en liten artighetsdel. Till exempel, kan du, eller vore det möjligt att du, Då känns frågan vänlig och respektfull. tonfallet är avgörande här. En lugn ton öppnar dörrar. Man kan också lägga till en mjuk fras som jag skulle gärna. Den frasen minskar trycket för lyssnaren. Ett vanligt fel är att gömma behovet i en fråga. Till exempel, kanske kunde vi? Det låter osäkert. Bättre är ett klart påstående med frågetecken i slutet. Man visar då både klarhet och öppenhet. Nu till gränser. Ett behov kan också vara en gräns. Då lägger man ett negationsord efter behovsordet. Till exempel, jag behöver inga långa möten idag. Eller, jag vill inte diskutera eftersom jag är trött. Gränser fungerar bara när de är korta och precisa. För många förklaringar försvagar utsagan. Man kan lägga till en kort förklaring, men man måste inte. Om relationen är nära hjälper förklaringen ofta. Med kollegor räcker kanske gränsen utan detaljer. Nu om behovets intensitet. Man kan lägga till små ord. Ord som brådskande, kort eller lite hjälper vid bedömningen. Till exempel, jag behöver brådskande vatten. Eller jag vill ha kort tid för mig. Då vet den andra hur snabbt hen ska agera. En annan aspekt, tidsram. Man kan säga tills när man behöver något. 2 korta ord räcker oft. Idag, imorgon, bitti. Det gör önskan mätbar och planeringsbar. Nu om artighet i grupper. Man kan använda vi istället för jag. Då låter meningen samarbetsvillig och bjuder in till gemensam handling. Exempel. Vi behöver lugn på kontoret idag. Eller vi vill ha tydliga roller i projektet. Gäller behovet bara mig, stannar jag vid jag. Nu till typiska snubbelstenar. Första sten. Man glömmer känslan och säger bara önskan. Då saknas kontext och den andra förstår inte brådskan. Andra sten. För många önskningar i en mening. Bättre är att sortera önskningar och uttala dem en och en. Tredje sten. Passiva former istället för aktiva. Passiv suddar ansvar. Aktiv visar klarhet. Ett tips, öva framför spegeln. Då märker ni om utsagan låter tydlig. Och ni ser om er kroppsspråk stöder orden. En öppen hållning signalerar vilja till lösning. Korsade armar kan försvaga behovet. Fråga andra om deras känslor. Vi är tillbaka. Idag ser vi hur man frågar andra om deras känslor. Ja. Många elever vet inte hur de kan få en person att öppna sig varsamt. Konsten ligger i 3 steg. Inbjudan, ge utrymme, följdfråga. Första steget, inbjudan. Vi behöver ett frågeord och en mjuk startsignal. Startsignaler är små ord som visar att man är intresserad. Till exempel ett ord som ger uppmärksamhet eller ett kort ljud av omtanke. Efter signalen kommer frågeordet och sedan känsloområdet. Man väljer fältet neutralt
för att inte bestämma känslan i förväg. Viktigt! Ställ öppna frågor så svaret blir mer än ja eller nej. Öppna frågor börjar med ord som frågar om kvalitet, inte mängd. Andra steget, ge utrymme. Efter frågan behövs en paus. Pausen visar respekt. Man avbryter inte när den andra vill tänka. Många elever känner sig obekväma i tystnaden, men tystnad är del av frågan. Ett tips. Räkna tyst till 3 innan du talar igen. När den andra personen svarar, nickar man eller ger små lyssningsljud. Signalerna visar att jag lyssnar utan att störa flödet. Tredje steget, följdfråga. Man tar ett nyckelord från svaret. Sedan ställer man en mjuk fördjupningsfråga. Inget nytt ämne. Fördjupningsfrågan ska åter vara öppen och ta upp en enda detalj. Då känner sig talaren sedd, inte testad. Ett vanligt fel är att ge råd direkt. Ja. Råd tidigt kan låta som om man vill stänga känslan. Bättre är att först visa förståelse. Det kallas spegling. Man upprepar med egna ord det man hörde. Spegling hjälper att reda ut missförstånd. Efter det kan man fråga om råd önskas. Säger personen nej, fortsätter man bara lyssna. När man frågar om känslor spelar tonfallet stor roll. En lugn, låg ton känns trygg och varm. En för snabb ton kan låta nervös eller skarp. Även ordvalet bör vara enkelt. Korta meningar minskar press. Vissa elever använder många hjälpverb. Det kan låta mästrande. Direkta men mjuka frågor är bättre. Ett sätt är att använda den egna känslan som dörröppnare. Till exempel delar man kort att man är orolig och frågar sedan. Det gör situationen mer jämlik. Men var försiktig, ta inte över scenen. Det är den andres tur. Ett annat tips. Nämn sammanhanget. Säger man anledningen känns frågan mindre abrupt. Till exempel efter ett långt möte eller efter en tenta. Nu till kulturella nyanser. Svenskar uppskattar tydlighet, men bara med respekt. Fråga alltså tydligt, men pressa inte fram privata detaljer. Om personen undviker frågan accepterar man det. Man kan erbjuda att prata vidare senare. Så håller man dörren öppen och den andra behåller kontrollen. I grupper är det svårare. Man bör först tala direkt till en person. Frågor till hela gruppen kan skapa press och tystnad. I grupper passar en allmän incheckning med frivillighet. Man kan till exempel fråga vem som vill dela istället för att ropa upp någon. En kort ögonkontakt visar att man verkligen vill lyssna. Och lägg bort mobilerna. Ögonkontakt är det bästa tecknet. Ett ämne till. Digitala frågor. Online saknas kroppsspråk. Man kan använda emojis sparsamt. Men tydliga skiljetecken och stycken hjälper mer än färggranna bilder. Man kan också ge tidsfönster om svaret kommer senare. Det undviker press och missförstånd. Avslutningsvis en miniplan. Inbjudan, paus, spegling, fördjupning, valfritt råd. Den som övar planen får snabbt bättre samtal. Vi är nyfikna på om ni får bra erfarenheter. Skriv till oss era historier. I nästa kapitel visar vi hur ett helt samtal kan gå till. Vi hörs strax. Klara ett riktigt samtal. Välkommen till den viktigaste delen. Nu visar vi hur ett riktigt känslosamtal går till. Precis. Vi kopplar ihop allt vi hittills lärt. Känsla, orsak, behov,
Fråga. Föreställ er 2 vänner, Anna och Ben. De träffas efter jobbet. Anna startar samtalet för att hon känner sig blandad. Hon använder grundmönstret. Hon väljer sin huvudkänsla, kanske trötthet. Sedan lägger hon till lite glädje. Hon säger kort orsaken, många uppgifter men beröm från chefen. Därmed har hon lagt in känsleskikt och sammanhang utan svår grammatik. Nu kommer Annas behov. Hon inser att hon behöver vila, men också prat. Hon signalerar det tydligt. Det ger struktur för nästa steg. Ben lyssnar aktivt. Han nickar, speglar budskapet och ställer en öppen fråga. Han frågar vilken del av dagen som berörde henne mest. Det fördjupar ämnet utan att lämna Annas linje. Anna beskriver den intensiva arbetsperioden och håller sig till huvudkänslan. Ben erbjuder sedan hjälp. Han frågar om Anna vill ha råd eller bara lyssnande. Anna väljer att bara bli lyssnad på. Nu är Ben noga med pauser. Han håller ögonkontakt och undviker störningar. Anna känner sig trygg. Efter en stund delar Ben sin egen känsla. Han är nöjd men också eftertänksam. Han säger kort att han nått en milstolpe men är osäker på nästa steg. Så uppstår symmetri. Båda har delat och lyssnat. Anna tar upp Bens osäkerhet. Hon frågar mjukt om hans mål för veckan. Ben vill ha tydliga prioriteringar och gärna feedback från kollegor. Anna säger att hon kan ge feedback och frågar i vilken form. Ben väljer ett kort röstmeddelande på kvällen. Det klargör detaljer. De avslutar med en blick framåt. De planerar en träff i helgen. Denna framtidsblick rundar av samtalet och ger positiv energi. Låt oss titta på strukturerna vi just hörde. 1. Starta med känsla plus orsak. 2. Uttala behovet tydligt. 3. Aktivt lyssna med spegling och öppna frågor. 4. Dela egna känslor för balans. 5. Konkretisera behov och gör en plan. 6. Avsluta med framtidsutsikt eller tack. Använder ni denna ordning flyter samtalet naturligt. Tips. Skriv stegen på ett kort som tyst stöd. Nu till typiska hinder. Hinder 1. Talaren svävar iväg. Lösning. För tillbaka till huvudkänslan. Hinder 2. Lyssnaren hoppar för snabbt till lösningar. Visa intresse först. Hinder 3. Tidspress. Bestäm kort tidsfönster eller flytta mötet. Hinder 4. Språkluckor. Välj enkla ord. Var inte rädd för pauser. En annan viktig sak. Känslomässig trygghet. Miljön gör skillnad. En lugn plats, kanske en kopp te, hjälper. Mobilen ljudlös, öppen ögonkontakt, avslappnad hållning. Den som känner sig trygg delar ärligare. Det är kärnan. Sammanfatta kort i slutet för att undvika missförstånd. Till exempel, du känner X behöver Y och vi gör Z. Stämmer det? Denna mini-checklista visar ansvar. Nickar den andre vet man att allt är tydligt. Om inte kan man justera detaljer direkt. Så avsluta samtalscykeln rent. Öva strukturen i din dagbok. Skriv en fiktiv scen med 2 personer och spela båda roller. Så tränar ni känslosatser, frågor och sammanfattning. Använd enkla ord och följ stegen. Snart går det automatiskt. Vi vill gärna veta vilken scen ni provar. Dela den med oss. I nästa kapitel pratar vi om mod och praktik. Häng kvar!
Det är värt det. Mod att prata känslospråk. Vi är nästan vid slutet av vårt ämne. Ja, nu vill vi tala om mod. Mod att dela känslor på ett främmande språk. Många elever är rädda för att göra fel eller låta konstiga. Jag minns när jag för 6 år sedan ville säga förvirrad på spanska, men sa istället förvirrande. Alla låg vänligt, och det gick bra ändå. Fel hör till. Utan fel finns ingen utveckling. Att prata känslosamt betyder att vara sårbar. Men sårbarhet skapar närhet. Precis. När vi är öppna bjuder vi andra att också vara öppna. Man kan börja smått. Ett enkelt "jag är trött" kan vara starten. Sedan kanske en mening till. Orsaken, ett litet behov. Hjärnan lär i steg. Varje steg stärker tilliten till rösten. Ett tips jag ger mina elever. Välj ett känsloord per vecka. Använd det dagligen. Då fastnar det i vardagen. Snart låter det naturligt. Mod växer också genom upprepning i trygga rum. Ett tryggt rum kan vara ett språkcafé, en studiegrupp eller din dagbok. Du kan skriva ner känslor och sedan läsa högt. Eller gör en liten utmaning med en vän. Varje kväll delar ni dagens känsla. Det viktiga är inte perfektion, utan ärlighet. En sak till. Alla använder kroppsspråk oavsett språk. När ord saknas hjälper en varm blick eller en lugn gest. Det minskar pressen att hitta perfekta ord. Mod betyder också att acceptera kulturella skillnader. Vissa kulturer småpratar innan de delar känslor. Svenskar går ofta snabbare till saken. Det kan förvirra men också underlätta. Färre omvägar, mer klarhet. Lärande kan gärna säga att svenska är deras andra språk. En kort fras som jag övar fortfarande öppnar hjärtan och öron. Och väcker ofta beundran istället för kritik. Jag har sett många gånger hur modersmålstalare blir tålmodiga när de hör att någon lär sig. Så våga visa din lärresa. Mod är också att tillåta pauser. En paus för att tänka är inget fel, utan visar omsorg. Talaren respekterar sin känsla, lyssnaren märker det. Vi ska också våga be om hjälp när ett ord saknas. Till exempel, hur säger man när man är lite nervös men positivt förväntansfull? Då lär man ett nytt ord i ett verkligt behov. Det fastnar. Och hjälparen känner sig uppskattad. Mod kräver energi. Därför är egenomsorg viktig. Tillräcklig sömn, vatten och pauser hjälper dig att forma klara meningar. När huvudet är trött snubblar tungan lättare. Min tumregel, andas först, tala sedan. Låter enkelt, men gör underverk. Till sist en påminnelse. Känslokommunikation är en väg, inget mål. Varje steg räknas, även de små. Idag ett ord, imorgon en mening, snart ett helt samtal. Fira varje framsteg. En inre high five motiverar mer än självkritik. Och glöm inte humorn. Skratt löser spänning. Särskilt med känslor får det vara lätt. Ett leende gör ett tungt ämne mildare. Därmed är vi klara med vår reflektion. Jag tycker det var ett uppmuntrande pass. Absolut. Våra lyssnare vill förhoppningsvis tala modigt nu. I sista kapitlet sammanfattar vi allt och säger hej då. Häng kvar, vi hörs snart. Tillbakablick och avsked.
Wow, Lina. Jag tror vi har täckt mycket idag. Verkligen. Från varför till mod, allt var med. Jag tycker det är en bra punkt att börja runda av. Ja, det känns komplett. Vet du vad? Det är en bra stund att sammanfatta kort. Ska jag? Gärna sammanfatta för våra lyssnare. Okej, jag försöker hålla det kort och tydligt. Först förklarade vi varför känslor är viktiga. De skapar närhet, förebygger missförstånd och gör lärande levande. Sedan kom de 7 huvudkategorierna. Glädje, stress, förvirring, frustration, lugn, pirr och tvivel. Efter det gick vi igenom grundmönstret. Subjekt, vara, känsloord samt små ord för intensitet och orsak. Nästa steg visade hur man staplar 2 känslor och en orsak för mer djup. Sedan kom behovsmönstret. Känsla, behovsord, konkret objekt eller handling. Vi tog också upp gränser, artighet och tidsramar. Senare lärde vi hur man ställer öppna, respektfulla frågor. Inbjudan, paus, spegling, fördjupning. Därefter skissade vi ett helt samtal med känslor, orsaker, behov och planer på båda sidor. Till sist talade vi om mod, börja smått, acceptera fel, trygga rum, pauser och hjälp. Nu har ni ett verktygspaket för ärlig kommunikation på svenska. Det var en mycket tydlig sammanfattning. Tack! Varsågod. Jag hoppas våra lyssnare hängde med. Det tror jag, och även om allt inte sitter direkt, övning ger färdighet. Sant. Nu återstår bara att säga hej då. Erik, det var riktigt fint att prata med dig idag. Din optimism smittar. Tack, Lina. Jag beundrar ditt lugna lyssnande. Det gör varje samtal värdefullt. Också till våra lyssnare, tack för att ni var med. Ni har lagt tid, energi och kanske mod. Vi hoppas att ni tar med er minst en ny meningsbyggnad eller en ny bild till ert känsloordförråd. Testa det ni lärt redan idag. Kanske med en vän, en kollega eller i dagboken. Och om ni har frågor eller framgångshistorier, skriv till oss. Vi blir alltid glada över feedback. Var nyfikna, var ärliga och ge er själva utrymme för misstag. För just de misstagen blir snart trygga steg. Nu säger vi hej då. Det var inspirerande att prata om känslor på svenska tillsammans. Till nästa gång, kära studerande. Tack för att ni lyssnade. Hej då och lycka till på er språkresa.